Hej! Idag så har jag gått ner i våra arkeologiska samlingar här på Kulturlagret i Vänersborg och tagit fram den här gravurnan från järnålder. Kanske ett par tusen år gammal. Den här urnan är funnen enligt en etikett här framme mellan Hall och Hunneberg 1865 och inlämnad till dåvarande läroverket i Vänersborg. Förmodligen är urnan funnen där som man idag kan se den stora imponerande domaringen och gravhögen vid Hästvadet alldeles nedanför Rasbranten till Halleberg. 1865, att den upptäcks då det är heller ingen slump. För att 1865 så bygger man nämligen järnvägen mellan Uddevalla, Vänersborg och Herrjunga. Och Den här järnvägen går rakt igenom ett gravfält från järnåldern. Järnvägen plöjer rakt igenom och många fynd kommer upp i dagen. Det är inte så många urnor som är hela som denna men det är skärvor av urnor, det är brända ben från kremeringar, det är spännen, och annat. det spänner i en tid från ungefär Kristi födelse fram till kanske 6, 700 talet Den mest imponerande fornlämningen är ju den stora domaringen. Och den väckte tidigt intresse för resande eftersom landsvägen också gick alldeles till där. Den finns avbildad i Erik Dahlbergs mycket kända väg Svets i antik, Där har domaringen fått mycket större proportioner än i verkligheten. Carl von Linné är där på platsen 1746 och några år senare så kommer kungaparet Adolf Fredrik och Lovisa Ulrika dit och imponeras av den stora domaringen. Eh, att eh, den här gravurnan lämnades in till läroverket ja, det har en alldeles särskild betydelse. för att Bara några år innan så hade rektorn vid läroverket Karl Samuel Hultström beslutat att försöka öppna ett läroverksmuseum. Inte bara för eleverna utan också för allmänheten. Eh, man hade redan börjat bygga upp samlingar av naturalier, alltså uppstoppade djur. Och, eh, man hade samlat mynt och medaljer och började samla arkeologi också. Och När den här då kommer in till museet, eller det som ska bli ett 1865, så är det ett av de finare arkeologiska föremål som kommer in. Så idag så rymmer den här gravurnan inte bara en kunskap om ett arkeologiskt fynd, ett gravfält här utanför Vänersborg, utan det är också en del av museets historia såsom var det ett av museets allra första föremål som fortfarande finns kvar i våra samlingar.